Så har vi kommit till thorax, bröstkorgen. Här ser vi en thorax som är uppbyggd av 12 stycken revben och ett sternum. Sternum är ett nytt ord då. Sternum, om vi ska ta den först, delas upp i 3 stycken delar. Först ett manubrium, corpus och ett xiphoideus. Så är det att det här sternum ses som ett svärd ungefär. Och handtaget på ett svärd, det kallas för manubrium. Manus var ju handen. Manuskript skrivet för hand. Och manubrium är det man håller i på svärdet, alltså svärdets handtag. Corpus är klingan och spetsen xiphoideus. Okej. Revbenen sitter naturligtvis fast vid ryggraden och på baksidan. Och de går fram, som bilden visar så här. Kommer bakifrån och går fram dit. Det första revbenet heter costa 1. Och revben, jag har glömt att prata om det, heter costa. Eller vi har 12 stycken koste, säger man i pluralis då. Ettan ligger här uppe. Det är ganska så svårt att palpera, men om du går in precis bakom nyckelbenet här. Och det hårda du känner där, det är revben. Och det är också revben 1 då. Reven 1 ser vi gå fram till manubrium sterni där på sidan. Det kan man inte känna egentligen. Man känner bara att revbenen går fram och sen vart den går fram, det kan man inte riktigt, har man inte pejl för. De 6 första har direkt anslutning till sternum via en liten broskdel av revbenet. På grund av att bröstkorgen måste kunna expandera och tryckas upp i samband med att vi andas när vi rör på oss. Så har naturen inte tyckt att det var lämpligt att bygga ihop revbenens skelett med sternums skelett. Utan det ligger en liten, inte så liten förresten, 3-4 cm långt revbensbrosk istället. Som gör att det blir rörlighet mellan revbenen och brosken. De nedre revbenen sedan, fram till och med revben 10, de når ju inte fram till sternum utan de har en broskbåge, en gemensam broskbåge, arcus vertebra, som revbenen växer in i så här. De 2 sista revbenen sedan, revben 12 och revben 11, de har ingen anknytning, har ingen förankring upp emot sternum. De kallas för flytande revben, floating ribs, eller fria revben också. Och ja, de är bara där. De hålls fast vid resten av bröstkorgen med hjälp av interkostal muskulatur som vi kommer till senare. Det är egentligen allt om bröstkorgen. Jag har också gjort en film där jag har filmat bröstkorgen. Och leta reda på den också någonstans så får ytterligare en lektion om hur bröstkorgen fungerar. Längre ner på sidan. Så är vi tillbaka igen till en bild som jag har tittat på tidigare. Det är alltså 2 stycken kotkroppar, torakala kotkroppar. Corpus, mellankotskivan, discus. Det var alltså ett rörelsesegment eller en funktionell enhet det här. Arcus, hål i arcus, en kort repetition här nu. Och vi har då foramen intervertebrale här. Arcus går ut. Och på sidan av arcus så har vi 2 stycken processus transversus. Vi ser dem där också. Processus transversus. Och det här var ju arcusen då, bågen. På baksidan av arcusen så har vi processus spinosus. Det var dem det. Nu är det något särskilt med bröstryggens kotor, vertebras. De emot bröstryggens vertebras så ansluter ju bröstkorgen, revbenen. Och på den här bilden ser vi att de på ena sidan så går de in och ansluter mot kotkropparna, corpus vertebra. Men innan de kommer hit in så gör de också en liten avsnickare och har ytterligare en led, en revbensled, emot framsidan av processus transversus. Och den revbensleden ser vi där. Och där. Sen går alltså revbenet in och ansluter till kotkropparna där. Och där ser vi också att för att det ska bli lite besvärligare så har naturen bestämt sig för att revbenet ska ansluta till lite grann av överliggande kota och lite grann av underliggande kota.
Och här ligger alltså revbenets, det är revbenets led in emot kotkropparna. Och sen går den ut och stöter emot där. Där börjar vi. Går ut och stöter emot där. Och så går revbenen runt. Revbenen hänger ungefär som handtaget på en hinkaspann. Och det här gör att när revbenen är ganska så vågat så här, så är det ett stort utrymme inom dem. Men när revbenen fälls ner på det sättet så minskar utrymmet. Och det blir alltså utandning av detta läge då. Eller om vi är väldigt kyfotiserade på det här sättet så är också en hopsjunken bröstkorg. Och det gör att funktionen är inte så riktigt som det ska. Vi behöver göra mycket friskis och svettis för att hålla upp i kroppen. Då ska vi gå på gym naturligtvis och jaga i skogen och simma på rygg och så här. Detta är nog allt skulle jag tro om bröstkorgen. Läs på det här igen och besvara frågorna. Och sedan så fortsätter vi med skuldran. Hej så länge. Så har vi kommit till sidan 16 och skuldergörden bestående av klavikula, nyckelbenet och skapula, själva skulderbladet på baksidan. Precis som förut, vi håller oss till bilden tycker jag och så läser du texterna sedan. Det här var alltså skapula. Här ser vi från framsidan eller från anteriort. Här har vi skapula från baksidan. Skapula sitter fast vid kroppen via klavikula, via nyckelbenet. Det är alltså den enda skeletala anslutningen som vi har mellan skuldran och in emot kroppen. Det är ett litet ben, inte så litet egentligen, men i alla fall ett ben som sätter sig fast på ett utskott på skulderbladet där och sen går in och möter emot sternum. Och nu kommer vi ihåg att det är manubrium sternum här, sternum. Baksidan ser ut så här. I texterna så står det om olika delar av skulderbladet. Alltså det är skulderbladets anatomi som vi pratar om nu och vilken rörlighet som finns i den så småningom. Och det är viktigt att kunna de här prominenta delarna av skulderbladet för att man på ett riktigt sätt ska kunna få musklerna på plats så att vi ska kunna förklara var musklerna ligger. Det är också ofta så att musklerna är namngivna utifrån delarna av skelettet. Jag tycker oberoende av hur texten går så börjar jag uppifrån här nu. Skulderbladets yttersta kant, den som vi känner där ute, heter akromion. Och här ser vi det från sidan. Akromion. Akromion går sedan tillbaka in emot skulderbladet och bildar en ås, spina scapula. Spina är något nytt ord. Spina kan vara en tagglikande sak. Det är en ås, men åsen går ut som en tagg så här från skulderbladet. Och skulderbladsåsen kan man känna på baksidan. Så där. Spina scapula delar upp skulderbladet i en övre del och en undre del. Och den övre delen består av en hålighet, så här en fördjupning. Och fördjupningen heter fossa. Fossa supraspinatus har vi där. Supra betyder över och spina var spina skapade. Så fossa supraspinatus. Och vad heter då fossan här nere? Den ligger under spinan. Jo, infraspinatus. Fossa infraspinatus. Och fördjupningen, den där själva fossan, den är egentligen inte så stor. Den är så där. Och så tar vi resten av skulderbladet ner. Skulderbladet har en nedre spets och en övre spets. De här spetsarna heter angulus. Och då har vi angulus superior av övre och angulus inferior av det nedre. Här ser vi det igen. Angulus inferior och här ser vi lite igen av angulus superior. Skulderbladet har också en yttre och en inre kant, sida, marginal. Margo medialis kallas den kanten. Förlåt mig, lateralis naturligtvis. Margo lateralis, den laterala sidan av skapula. Och margo medialis har vi här åt medialt in emot ryggens centrum.
Det är alltid den mediala sidan. Sen har vi inte så himla mycket mer. Jo, vi har på framsidan av skulderbladet. Man kan palpera den just här inne. Det är svårt att göra så här långt. Men vi har en liten processus coracoideus. Coracoideus betyder korp. Korpnäbb blir det namnet. Processus coracoideus. Det här är en typisk processus, en typisk utdragen del av skulderbladet. Och alla sådana här processusar, de kan heta trokanter så småningom också sen. Tuber och tuberosit, alltså sådär. De är alltid fästen för muskler. Och antingen så har de blivit utdragna så här på grund av att muskeln sätter fast där. Eller så har naturen dragit ut den för att musklerna ska kunna få ett riktigt fäste. Biceps, en del av biceps sitter till exempel fast vid processus coracoideus här. Möjligtvis så kan vi prata om den främre ytan och den kallas för den subscapulära ytan eller den anteriora ytan. När man säger den subscapulära ytan då kan man tänka sig att en människa som ligger på mage på någonting och då blir det ju på undersidan av skulderbladet, det är subsidan det då. Och i vanliga fall som jag är, då är det då framsidan av skulderbladet, den anteriora sidan av skulderbladet. Kommer ihåg, vi pratar om det här i bålen. Bålens framsida, det är den ventrala sidan, men det är hela bålen där. Medan delar av bålen som skulderbladet, där pratar man inte om ventralt och dorsalt, utan där pratar man om anteriort och dorsalt istället. Sen tror jag inte att det finns så mycket mer. Längre ner här så kan vi också se skulderbladet skapela ifrån sidan istället. Vi kan vara den bilden. Och då har vi här margomedialis, margolateralis, angulus inferior, angulus superior. Acromion sticker fram där. Och emot acromion, här ser vi ett av skälen till att vi har ett acromion. Det är att nyckelbenet, clavicula, stöter emot acromion så. I acromio-klavikularleden. Acromio-klavikularleden. Eller AC-leden som det bestäms, som den benämns på svenska. På den bilden ser vi hur nyckelbenet ansluter emot sternum istället. Och vad kommer då leden att heta som kopplar ihop sternum med klavikula? Sternoklavikularleden. Eller SC-leden. Kanske ser man den väldigt bra här. Och där har vi den också. SC-leden. Om vi går tillbaka så här så har vi ytterligare en liten anatomisk del av skulderbladet. Och det är en liten en grotta. En cave. En cavitas. Och det är själva ledhålan för armen. Och ledhålan heter cavitas glenoidalis. Cavitas glenoidalis. Det är ett ganska så bra ord att kunna. Just nedanför den så finns det en liten tuberkulum, ser vi igen här. Tuberkulum är återigen en liten knörighet, knosa, på lateralsidan av skulderbladet just under leden. Infraglenoidale heter den. Infra betyder ju nedanför. Och leden heter glenoidalis. Alltså har vi fått, har man då mycket logiskt givet den här lilla tuberken, lilla knörden här namnet, tuberculum infraglenoidale, är ett av ursprungen för triceps brachii på armens baksida. Det kommer vi till senare. Det här är alltihopa. Var snäll och läs vidare i texterna och besvara de frågorna som följer. Hej så länge.